Pia Kinhult, du har just trätt tillbaka som ordförande för Öresundskommittén. Vad är dina känslor just nu? Och de är väl lite både och. Både lite separationsångest och lite sådär nostalgi över väldigt, väldigt roliga år. I, tycker jag, en av de mest spännande politiska kommittéer vi har. Alltså där vi sitter från två länder, två nationaliteter, men faktiskt politiskt tillsammans arbetar. Det är ju ganska unikt faktiskt i hela världen. Vad tar du främst med dig som personliga minnen? Inte då privata minnen, utan som vad du har som folkvald kunnat arbeta med faktiskt fått till stånd i form av förändring? Ja, men det har ju varit en hel del. Alltså, vi har ju gått igenom massor med spännande interregprojekt där vi faktiskt har lyft en hel del frågor och tagit oss framåt. Vi har jobbat med gränshinderfrågorna på ett väldigt konkret sätt. Vi tog fram IBU som ju alltså ledde sen till att det blev en gemensam plan faktiskt, Öresunds strategisk plan, där vi då har också lyft fram vissa fokusområden vad gäller då både infrastruktur, integration och andra frågor. Så att det har ju faktiskt hänt en hel del på de här åren, även om en del då inte tycker att det märks och inte hörs alltid. Men det pågår ju ett enträget arbete varje dag. Ja, du nämner själv här någonting som flera andra har sagt under Öresundstingets början här idag. Att det finns en liten integrationströtthet, en liten misströstan av att vi ändå inte har kommit längre, trots vad du just sa om vad vi har uppnått. Vad tror du behövs för att man ska få en känsla av en omstart? Ett bevis på att integrationen går faktiskt framåt? Jag tror att man behöver peka på vissa saker och få fram, liksom peka på konkreta saker. Jobba med några konkreta saker igen. Jag menar, det som Öresundskommittén präglades av under sina första då, vad blir det, 6-7 år, det var ju själva bron. Den är ju extremt fysisk och sen kom den på plats. Ja, då börjar man ju diskutera effekterna av bron. Och det är klart att nu har ju den mognat. Bron är ganska självklar. Jag tycker att man skulle ta det konkreta. Det är nästa fasta förbindelse helt enkelt. Och sedan naturligtvis detta med våra studenter och vårt universitet och den gemensamma så att säga, studieregionen, utbildningsregionen heter det. Och det tycker jag, det blir sådana konkreta frågor. För jag tror hade vi, då jobbar vi också för framtiden. Alltså får vi ett ordentligt flöde med studenter som pluggar på bägge sidor sundet, då bygger man ju för framtiden. För sen blir det inte jättekonstigt att åka tillbaka och ta ett jobb. Det blir inte jättekonstigt att åka tillbaka och flytta. Alltså då rör man sig på ett naturligare sätt. Och i framtiden så tar du inte bara ett steg åt sidan utan faktiskt också ett stort kliv bort från politiken och ska jobba med ESS. Då skulle man kunna fråga sig, i vilken mån kommer ESS att spela den här infrastrukturrollen, om vi nu får använda det lite skämmiga ordet när det gäller spetsforskning, som katalysator i Öresundsregionen? Ja, men det är ju en rejäl hävstång faktiskt för alla frågor. Jag menar, här har vi både utbildning, forskning, utbyte på akademisk nivå. Du har ju även ett näringslivs- och förvärvssamarbete som ju kan utvecklas rejält för att du också får en, du får så att säga en någon som drar till sig att här vill man vara. Jag menar, vi hörde tidigare här på tinget om att CERN brukar alltid, man brukar i området omkring CERN, CERN-anläggningen i Schweiz, säga då att det här har varit en otrolig liksom attraktionskraft för hela regionen. Trots då att CERN, till skillnad mot ESS, överhuvudtaget inte har någon forskning du kan använda så att säga, på dagen. Det kan man ju däremot med ESS. Det, där kommer ju faktiskt forskning tillsammans med Max 4 som är användbar direkt. Och ta då till exempel life science-sektorn, alltså hela denna stora sektor som är så otroligt stark i regionen. Här blir ju ett tillfälle att verkligen integrera life science på bägge sidor sundet än mer än tidigare. Så nog 17 kan ESS bli en enorm hävstång. Och sen tillbaka till vardagsfrågorna. Här har vi ju det spännande. Här blir det alltså en arbetsplats i två länder. Jag kan säga, sug på den. För det tror jag kommer att skapa massor med spännande anledningar faktiskt för både den danska och svenska regeringen att lösa ut en hel del gränshinder. För att annars blir det ju ganska pinsamt för bägge länderna. Och nu kommer du närma dig eventuella gränshinder från det andra hållet. Du har sugit på de här frågorna som politiker och ska du göra det i en arbetsledande funktion långt borta från den vanliga politiken. I vad mån tror du att du kommer uppleva och vara tvungen att handla annorlunda när du är anställd av ESS? När du stöter på, eller till och med tänka annorlunda, när du stöter på, ja men ska det vara så här krångligt för våra forskare från Köpenhamn att göra det här och det här i Lund?
Nej, jag tror inte jag kommer tänka så mycket annorlunda, men naturligtvis kommer jag ju då få uppleva den där frustrationen som jag i min tur har mött under alla dessa år. Från människor, och det har ju varit enskilda medborgare, men det har också varit arbetsgivare och andra, över just hur knöligt det är, hur besvärligt det är, hur svårt det kan vara. Bara det här att liksom få ett tydligt besked från myndigheterna på varje sida sundet. Och det är klart att nu kommer jag själv att få uppleva den frustrationen, skulle jag tro. När du nu lämnar för att gå in i någonting som inte har med den offentliga, jag vet inte, förtroendevalda rollen att göra. Vad tror du kommer ha störst nytta av från din tid som förtroendevald i din nya roll? Naturligtvis dessa otroligt breda och fantastiska nätverk man har kunnat bygga upp som förtroendevald. För det är ju det som är ett privilegium att vara förtroendevald, att man får ju träffa människor i alla olika delar av samhället och alla olika delar av både då akademi och organisationer och ideella föreningar. Men också då i kommuner, riksdag, regering, som ju naturligtvis blir till en jättestor nytta. Sen naturligtvis också kunskapen om allt som pågår. Naturligtvis kommer man väl glömma en del. Man kommer inte kunna hålla sig 100% uppdaterad på samma sätt. Men ändå, jag menar, jag har ju burit med mig under alla dessa år en enorm insikt och kunskap om alla de här olika aktiviteterna som finns trots allt. Och bara det hoppas jag ju ska kunna komma till nytta nu för ESS, att få ta del av det. Jag kan väl utgå från att du kommer ha vissa ingångar i Öresundskommittén? Ja, det hoppas jag ju verkligen. Lycka till framöver. Tack ska du ha. Tack.